Avril Kiss. Avril Kiss? Nei, vokalisten. Paul Stanley. Ja, Paul Stanley. Sitt sånn, den er basert på den stjerna i trynet. Ja. Ja. Nå får den her. Star Child. Okej, okay, någonting av den här korna här, då man får den. Oj, sån! Man brukar hålla sån Acorn shit, fuck. Jag tror du blev... Jag tror jag är... Fint. Vad ska du bli? Vad ska du bli? Lövgen som plattformen. Pengen? Ja, bara. Pengen. Vad fan? Där. Jag kikar till lite vänta. Går du bara? Nej, nej. Vi kan ta ungefär det, okej? Det var säkert en plats som ska vara... Jag är trä. It's not good enough. Då smyter man oss. Det är så mycket jacks av det är bra. Jag kör support där. Espen. Support han? Jag tror du har en belägg på. Nej. Det måste jag köpa dig. Varför då? Då kan du bruka fingrarna på det. Jaha. Jag brukar köra, jag har något belägg nu. Jag brukar fingrarna. Just du känner något jag menar. Ta World, Sop World. Ja. Och pass på att den här gärna kör en på den så kör man en knus. Och det kände med dig. Den dött i en 90 graders vinkel så. Och så knyste skärmen och så ville det ha 800 kronor i betalning för att röra den. Så jag köpte en skärm till 180 kronor. Fan till jävlar! Bra hjälp! Bra. Det är så. Känner gumman. Ja, äckan alltså. Det var det som han drog. Det här var grejärna. Ja, var det farligt? Var det farligt? Hur är det? Det är så. Det här är Luigi. Precis tickat på det gamla. Thank you. Thank you. Vad är Luigi? Hej! Alla detaljerna! Jag ser en replay på skärmen. Ser du här? Gå igen då. Let's go! Varför? Alltså. Åh! Åh! Där är månader där inne! Där är månader! Så detta är en... Vad tycker du? Ja, ah, det är klart att jag stoppar oss denna gången här spelet. Nej, jag får hjälp på Rogge. Ja, ta honom. Ja. Yahoo! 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 Så kan det bli voice actor. Ja. Bara vänta på hans kapitel. Ja. Han är faktiskt ganska gammal, tror jag. Pass dig, Luigi! Han vaknar upp, ja. Han kukslig. Han bara, där rockar jag! Tjena! It is a mine! Okej. Okay. Kan du ge en pass? Kan du trycka på mig? Nej! Jag har en plattformen där som du skulle vandra på. Jag tänker lite längre fram när jag hinner prata. Ja, shit. Okej, men. Hur bra är det då? Det är för att Espen spelar lite här. Det är sopp, ser du? Nej, jag bara trycker på den. Folk ska se den kanske. Klockan, månen.
Mono, du trycker på det. Ja, syns ju med. Well, like, fjöd. Åh, varför ska jag alltid kasta upp? Varför ska jag alltid kasta upp? Det är en dröm. Jag lagar bara ihop, det är så grejt. Ja, fan, pengar. Well, go get it. Yeah. You sons of bitches. What? Varför dödde jag? Eller, varför missade jag soppen? Fyra hantar. Shit. Oh shit! Saved! Okej, okay, ska vi... Rista mig bort ur den. Oh yeah! Drar mig bort! Watch my hang over, okay? Var försiktig med att bobblocket. Okej, okej. Ja, plötsligt så är alla bobblock. Kan du laga en igen? Stora spännande. Några grannar. Är du inte rätt? Nej. Vi har 13 sekund på oss. Ah, shit. Ah, shit. I made a run for you. Nej, det var inte det. Bra. Ja. Bara igen. Ja, okej. Okej, det är månen här nere. Jag glömde nog vart sen. Ta då, du fyllt fart det. Ta fan! Go get it. What? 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 Ah! Ah! Ah, fuck. Life! Mona! Mona! Hey! Okej. Okay. Nu måste jag bli till. Det kan du. Du flyttar oss. Åh oh, ja. Yeah. Åh, oh, du tar pengar. Åh ja. Åh, vad jag fucking... Ja. Another time. Kaskar du post? Ja, supposed to be. Det var en Aspen, också mitt me word. Ja, det är så styr och twittar. Ja. New Cake Desert. Spinning a sand och storm och så det. Jag vet inte vad jag ska vara. Jag ska bara göra någon annan. Oh shit! Kan du ge på Aspen? Hey! Det blir så här då. Det håller den där lite. Prost upp den. Hör på! What the fuck? Kan du... Ser du något vilket är det? Jag ser allt. Nej. Fan. Staro! Staro! Jag vinner. Oh shit, vi har bara 60 sekunder på. Där var han. Vi är färdig med banan. Ja, ja. Små... Ja. Du vet inte. Fucking shit.